vi kan. Jag vill inte Jag kan gå in Jag bara kände okej, nu känner jag mig inte så skakig. Så nu är det perfekt ställe. Ja, Så nu kommer, kör jag börja skaka skiten ur mig. Nu ska inte jag gå nu här. Ja, det är bra, det har man nog. Alltså så här på filmen så.